vad gör vi egentligen? Jag vet inte. Det är ju någon som vill ha fan. Nej, ska jag ta en film då? Nej, vi kastar bort. Nej, du ska gå över. Det här är lite ömstånare. Fan vad kast din kamera, Erika. Du gör det här. Ni får bara lugna dig, jag måste vänja mig med det jag hört. Jävla nolla. Du måste ju få. Du får veta vem du är först. Filma här. Jag heter Erika. Jag heter Rickard, jag ska bli mosad. Rickard! Det känns som jäkla. Det är jävla. Det här känns lite bra, jag hatar att vara så. Men för fan lugn, jag är lite bra. Ja, jag hjälper upp dig, inte räknar vi. Är bara här då? Här då. Jag hjälper dig upp. Nej, fan, du snurrar mig. Aj! My name is Jarl Axel, and welcome to Jäkla. Rickard! Lycka till! Stanna där! Emil! Stanna med Rickard i backen så springer du! Ja, men för fan, du ska ställa Rickard i mitten så ska du springa där uppifrån. Är du så bra? Hallå! Oj, oj, oj! Fan,